Nej, men det är skitkul. Jag har inte sett så mycket av staden än, men det kommer lite senare. Men jag har varit ut med ett par grabbar och käkat lite sånt här, så jag har sett lite grann. Det är ett fint ställe och skön miljö här, så det ska bli kul. Du möttes direkt av hård träning. Hur har det varit här första veckan? Nej, men det har väl varit bra tycker jag. Det kanske är lite mera träning, alltså mängd, än vad jag är van med. Men det vänder man sig väl med snart, så det blir bra. Ont i fötterna? Ja, lite grann, men nu börjar det bli bättre, så nu är det okej. Hittar du ett campus? Ja, jag har precis lärt mig, så det blir lite spårvagn och sånt där. Så det är lugnt. Vem hjälper dig? Nörstebö sitter jag bredvid omklädningsrummet. Han har väl hjälpt mig lite med spårvagnsnummer och sånt där. Så det är precis löst, så det blir bra. Du, om man tittar rent hockeymässigt, varför valde du att komma hit till Frölunda? Först och främst tror jag att det är lite mer fokus på individuell utveckling. Att individen ska bli så bra som möjligt och att träna lite hårdare tror jag att det är bra för mig. Från jag åkte ner hit och träffade Roger och de andra så fick jag ett bra intryck. Det är många unga spelare som har gått igenom Frölunda som har gått vidare till NHL och sånt, så jag hoppas att göra något liknande själv. Kan du beskriva vilken typ av spelare du är? Jag skulle säga att jag är en tvåvägsback. Jag gillar att vara hård och rejäl i egen zon och samtidigt ändå bra med pucken och försöka hitta lösningar i uppspelen och anfallen och sånt där. Och gillar att fylla på också och vara lite kreativ. Så ja, det är väl det. När fansen tittar på dig, vad kommer du göra för känslor då? Nej, men först och främst att man alltid ger 100% när man är ute på isen. Liksom. Att man alltid kämpar och sliter. Sen så kan det väl vara lite från dag till dag hur man är med skillsen och sådär. Men bara man ger allt så tror jag att många är nöjda. Skandinavien, dina tankar om att åka in där? Nej, men det ska bli häftigt. Jag var ju ner här innan och såg en match mot Malmö där i slutspel. Det var jäkligt bra tryck och mycket folk, så det ska bli jättekul att få spela. Du, berättar lite om din hockeybakgrund. Varför har det blivit hockey för dig? Nej, men först och främst har väl hela familjen varit hockeyintresserad egentligen. Har en morbror som har spelat i Djurgården och i NHL och sånt där. Farsan har dömt hockey i många år också. Egentligen från början så har det väl varit hockey från början liksom. Så jag har väl växt upp med hockeyn och spela. Jag kommer från Östervåla, ligger 5 mil norr om Uppsala. Och där spelade jag till jag var runt 15 år. Sen flyttade jag in till Uppsala, farsan bor där. Och spelade i Almtuna i 4 år nu innan jag åkte hit. Så det är väl bakgrunden. Nu blev det Allsvenskan till SHL. Hur vet man att man är redo för steget upp? Ja, det vet man väl inte kanske. Men samtidigt så måste man ju prova någon gång. Och jag kände att efter JVM och sånt där att jag är nog redo för att ta det steget och prova. Liksom. Så det ska bli kul med ny miljö och på en högre nivå. Liksom. Sist då sägs ju att du är bäst i laget på golf. Stämmer det? Jag vet faktiskt inte. Vi har inte spelat så mycket än, så jag har väl haft en liten tung försäsong i alla fall på golfen här, så jag hoppas att det blir bättre framåt sommaren. Men hur bra är du på golf? Ja, helt okej. Okay. Ibland vill jag ge lite. Handicap? 2. Det är rätt bra. Slicer väl lite ibland och sådär, men det är väl så det kanske. Vem blir viktigast att slå i laget? Oj, jag vet faktiskt inte. Tim Söderlund kommer ner idag, det blir nog lite golf med han kanske också. Vi bor ju grannar där också, så han spelar också. Så det blir kanske han då. Lycka till. Tack så mycket.